Ja, nu är vi ute här nu. Jag fick precis ett fälg. Jag tänkte filma när det väl är på att guppa ner. Jag satt och pimplade lite. Ska vi se. Det är ett par haspel. Någonstans där ni kanske kan stå. Så, ni får stå där. Eller du som tittar får stå där. Nu är det fäll där borta också. Får jag rycka till här? Nej, den satt inte. Då får vi ta och springa bort till det andra. Oj. Det är på haspel också. Jag satt precis och pimplade. Jag hade precis pimplat upp en mört. Och så tänkte jag att jag ska nog ta och göra upp lite eld. Nej, fat chance. Sen säger jag bara. Hugg ett i ett. Jag kom hit ungefär 8:00. Åh fan, det känns som att jag är uppe eld nu än. Jag har 8 spön ute. Men inte en chans att gäddarna låter mig vila alltså. Vad är tugget på något mer än nu? Han kör spottare. Ja, spottar nog kanske också. Får se. Nej då, han sitter. Satan nu. Oj då, förlåt. Oj. Det var lite tyngre den här när den drog. Ja, lite den igen. Det är bara en massa snipar här. Men det som är roligt med den här sjön i alla fall, det är att det hugger så ofta. Vad kul. Det här är mitt 8:e fäll. Jag har ett här så 8:00. Klockan är nu ungefär 9:00. Jag har haft 8 fäll nu. Den sitter hårt här. Satan, har inte fet mage. No. Ja, jag får såna här typ hela tiden, men det kanske inte är så stora, men det är så roligt. Det är så roligt att fiska dem alltså. Tja! Hoppas vi får fler snart. Jag kommer inte kunna redigera några filmer så att de fällen jag hinner filma kommer vara i separata filmer. Jag kommer skriva så här ismete, dag 1, del 1 och dag 1, del 2 och sånt. Så jag ska pausa nu och gå och mörta på igen, som jag kallar att det är mörtar på, så att jag sätter ny mört. Får se ifall jag får någon ifäll. Ses i nästa film.